hjälpa. Och så Roger sa här att jag läser Roger ganska snabbt nu. Det är bara för att jag skulle vilja lägga mig nu. Men så här att jag är den Roger ganska snabbt innan Albert kom in igen. För han vet inte om detta. För att jag bara påminner er att jag och Tindra har faktiskt var fortfarande vår vloggvecka fortfarande. Det har vi fortfarande. Men jag glömde säga till er i förra vloggen. Det är då mig att det är en annan sak att göra. Om just december att göra. För jag håller min namnsdag när min dag igen. Den 9 december. Och jag glömde säga dem igen. Jag gör det bara jättesnabbt. Faktiskt. Sen här vloggen är om det. Faktiskt ändå. Faktiskt. Victoria har namnsdag den är jag har 3 namnsdagar har jag egentligen. Faktiskt. Jag har egentligen. Victoria har 3 namnsdagar. Under de här årstiderna. Egentligen. Men här vloggen är om det. Utan den här vloggen är som att jag har namnsdag den 9 december. Då är Anna. Igen. Så titeln är om det faktiskt. Så titeln är med. Victoria har namnsdag den 9 december. Missa den här vloggen. Passa på att göra den här vloggen snabbt. För att jag är i sängen igen. Och jag måste lägga mig innan faktiskt. Och jag tänkte, jag menar, gör den här vloggen snabbt. För att, ja, eller be den snabbt. För att jag vill bara påminna om det. Att jag har namnsdag snart. Och Tindra också har snart också. Och i bara nu på lördag fyller Viktor år. Min och Tindras bror. Viktor fyller år. Men jag är Viktor Olsson. Faktiskt. Som jag kände var. Jag och Viktor kände var 23 år. Hur länge Tindra och Viktor kände var vet jag inte. Men. Vi har kände var jättelänge i alla fall. Och vi är syskon. Både jag, Tindra och Viktor är det. Plus jag har ju även Tindra själv som syster. Som missade den här vloggen helt enkelt. Namnsdagen. Och jag är bara namnsdag den 9 december. Jag också har namnsdag den 12 mars. Då är det Victoria, mitt tillsvarsnamn. Jag har namnsdag. Och sen har jag en till sån hos den 24 juli. Också till och med då är det Kristina. Som har namnsdag. Så missar inte det och Tindra också nästan snart och Viktor fyller år nu på lördag. För både jag och Tindra iväg råd och mer. Faktiskt. Bara en sån sak. För att Tindra ska till Rasmus först i på förmiddagen och sen på eftermiddag ska hon till Rasmushallen igen. Med Erik. Med våra högst. För innebära match. Och jag där måste till Göteborgs operan då. Med familjen. Faktiskt. Och jag kollar med musik på en musikal och så heter Cabaria. Och sen så ska jag hem till mina föräldrar och så över. Och så tar man mig hem på söndagen efter kyrkan. Som jag brukar. Du måste jag säga hejdå till nu. Innan han kom tillbaka. Men så är det bara att säga nu tar ni bara. Och sen den 3 december så ska jag och min familj hembjudna hem till mina sysslingar som bor på dem igen. På adventsmiddag. Jag vill bara säga det om det bara. Så missar den här vloggen nu att jag har namnsdag snart. Ganska snart. Och gratta Viktor på hans födelsedag nu på lördag. Du kommer live sen ändå. Gå in. Vi ses. Vi ses. Hej.